nummer 29 och eller 32. Beräkna ändringskvoten som ni ser där. Vilket värde har A och vilket värde har ändringskvoten? Som ni ser här, det är central kvot är det här. Det betyder att A är i A där A är lika med 1 där. Okej. Värde för ändringskvoten blir det F av A är lika med. Eller F av 1 är lika med. Ska räkna den. F av 1. Ska vi skriva något annat? Jag måste sätta här. F av x först. F av x är x multiplicerat e upphöjt till x. Så har vi f av 1, 0,01. Är lika med 1,01 multiplicerat e upphöjt till 1,01. Och det är ungefär. Jag skriver det sen. F 0,99. Så har vi 0,99 multiplicerat med e upphöjt till 0,99. Då har vi 1,01 multiplicerat med e upphöjt till 1,01. Så tar det här med 0,99. E upphöjt till 0,99. Dividerat med 0,02. Så har vi ungefär nu då. Jag ska visa min räknare. Okej. Här är den då. Parentes. 1,01. Shift ln. Så ser ni det. 1,01. Så tar det här med. 0,99. Shift ln. 0,99. Och sen dividerar med 0,02. Så det är ungefär 5,4. 44 kanske. Om det är 2 decimal. B bestämmer ett bättre närmare värde till f'a. Det är egentligen f'a. Ska vi titta. Men innan jag börjar så. Jag tittade på facit. Så de har skrivit alla. Åtminstone. Vad är det då? 6 decimaler. Så den som vi fick. Som ni ser där. 5,4,3,6. 5,36. 4,36. 7,4,5. Om det är 6 decimaler. Så. 4,5. Okej. Okay. Ska vi bestämma. Till exempel. H blir det. 0,0001 kanske. Ska vi titta om det går. Så har vi f av 1,0001. Så har vi 1,0001 e upphöjt till 1,01. Och sen har vi f av 0,9999. Så har vi 0,9999 e upphöjt till 0,999. Och ni undrar kanske hur gick det till, men här är det ju. För det här är central kvot heter den. F av a plus h. Det är därför jag har adderat h där. Och sen a minus h istället. Så det är därför det blev 0,999. Och sen dividerar med 2h där sen. Okej. Okay. Så har vi. F a plus h nu då. Den första. Så har vi. Ska vi säga nu. F prim 1 nu då. Därför att a är 1. Så har vi. 1,0001. E upphöjt till 1,0001. Subtraherar med 0,9999 e upphöjt till 0,999. Det var en mindre där. Dividerar med 2 multiplicerar med 0,0001.
1. Ska vi se om vi får bättre resultat. Okej. Okay. Så. Parentes. Så har vi 1,1231. Shift LN. Här fick vi 1,0001. Subtraherar man 0,999. Shift LN. 0,9999. Dividerat med 2 multiplicerar med 0,0001. Och vi fick vi 5,45 nu då egentligen. Nej, 44. 5,44. Så även om vi ändrar den, om vi ändrar allt det här, om vi tar 2 till. 2 till. 2 till där. 2 till. Nej. Jag glömde där. Här. 2 till. 5,44 fortfarande, så det är ungefär det bästa vi kan få är 5,44. Så F prim A. Och sen när ni ska läsa matte 4 så har ni den här F av x är lika med x multiplicerat med y upphöjt till x. Jag ska derivera den. F prim x blir så här. Deriverar man det första, skriver man det första, sen deriverar det andra, y upphöjt till x. Och sen adderar man den som skulle ni inte derivera, sen deriverar ni x, det blir 1. Så f prim 1 blir så här. 1 multiplicerar med y upphöjt till 1, adderar med y upphöjt till 1 multiplicerar med 1. Ser ni att det blir 2i. Så om ni tittar på min räknare 2 multiplicerar med shift ln 1. Så får ni exakt samma siffra. Nästan exakt samma i alla fall. 57 där. Och jag har fått 55. Så det är svaret 2i. Mm.